Jag vet gott folk att min mic suger, men inte nu. För nu har jag en ny mic, jag har en Rode mic nu, en röde, vad man nu vill säga, ingen aning. Riktigt bra mic skulle jag säga. Så yes, jag använder den just nu. Så hallå, hör ni bra? Skitsamma, jag köpte den när jag köpte min Lumix-kamera. Och jag köpte en ny systemkamera som jag filmar med nu. Och jag köpte den här micken också. Hallå. En bra eller? Är den bra? Kommentera down below vad ni tycker. Skitsamma, alla de där kommentarerna ni såg, det var från min Q&A och det med min brorsa och min kusin. Och alltså det bara spammades med kommentarer hur dålig micken var på min kamera. Och förlåt, jag ber om ursäkt för att det var väldigt dåligt ljud i mina andra vloggar, mina IRL-videos senaste månaderna tror jag. Grejen var att jag köpte den här kameran. Boom. Och jag sa att den var jättebra i en video. Jag bara yes, vad rolig den är, jätterolig. Men ja, den var så vid min kvar där. Alltså den var inte jättebra. Man kan inte stoppa in en extern mic som jag kan göra med den här kameran. Och det var inte så jättebra bild. Det var 1080p 60fps, men jag tror inte, det var inte bra bild alls. Alltså, den här var ju mycket bättre, systemkameran. Och micken sög baller rent ut sagt. Alltså. Men skitsamma. Det var inte den kameran helt enkelt. Jag köpte en ny som jag filmar med nu. Och den som klagar på ljudet nu, alltså... Du är... Jag vet inte riktigt om jag har gjort en video där jag liksom snackar med den här micken på den här kanalen. Har jag det? Jo, det har jag ju. Fan, gjorde jag det? Vänta. Fan, jag gjorde ju den här videon, kolla. Den här, Fitnessgalan 2016, Friends Arena, bla bla. Där gick jag intervjua med den här micken. Vad tycker ni om den? Var den bra eller dålig? Fast okej, fan, inte det den här videon ska handla om nu. Just det, jag skulle inte ha kapsen såhär, nej. Fuck, jag skulle bara ha kapsen såhär i början, såhär då. Såhär på skallen bara, hallå, var det rolig i början. Men ni slutade ju med att jag hade den, har jag sett hela tiden. Ja, skitsamma, nu kommer jag ha kapsen såhär. Det får se dåligt ut, jag skiter i det, okej? Okay? Men det känns lite random att bara sitta och bara intervjua mig själv och bara, hallå, vad heter du? Vad heter Samuel? Okej, okay, nice. Ska inte du stå där? Det känns lite konstigt att bara stå och hålla micken så här och bara snacka liksom, som det vore någon intervju eller någonting, men det är ju inte det. Jag bara sitter själv med min kamera i mitt rum. Jätteroligt, jättekul. Nej, men det är roligt. Det var lite tråkigt när alla liksom klagade på min mic att den var dålig så där, för alltså, ni jämför ju med andra YouTubers hur bra mikrofoner de har, mikrofoner. Ni jämför ju med andra YouTubers hur bra mikrofoner de har, hur bra ljud de har. Och sen kommer ni in på min video som inte alldeles är jättebra. Jag har ju min Samsung mic, nu ser man inte den. Jo, det kanske man gör. Ja, där uppe. Den har jag alltid när jag spelar in mina gaming-videos och den är rätt bra. Och sen spelar jag in en vlogg och då använder den här dåliga micken, den här kameran. Och då vet jag, eller då märker ju ni liksom att det blir skillnad och det blir dåligt. Och alla liksom kommenterar det, att micken var dålig och sådär. Och grejen är, alltså den, så dålig är den inte. Jag kan lägga in ett videotest nu. Den här knäppan var så dålig nu. Så ja, idag har jag faktiskt tänkt att pranka min brorsa. Det ska bli riktigt kul. Ja, det är väl lite skillnad mot den här. Det är väl ganska stor skillnad mot den här micken. Men, alltså det finns ju värre klipp på YouTube. Som har alltså sämre mickar. Och där ser jag liksom inte att folk klagar lika mycket. Men så fort det är en YouTuber har någon dålig mick, kamera och allt, då ska alla klaga. Men om det är någon som bara lägger upp en ensaka video någon gång, med film i sin mobil där det är typ sketet ljud, bild och allting, då är ingen som klagar. Men så fort det är en YouTuber, alltså då är det alltid bara, alla bara bra mick, kappa, bra mick, bara ironi. Man bara okej. Jag vet själv att micken inte är bra, men alltså det är så här, jag fick ju 100 kommentarer på det och inte 100, så populär inte jag. Alla har inte råd att köpa nya mic och sånt, och det lät det liksom på det ni skrev, att bara köpa en ny mic, det där suger typ. Och alla har inte cashen för det, alla kanske inte vill göra det. Men jag gjorde det ändå för att jag hade tänkt det från början. Jag tycker det är riktigt kul att filma och jag tycker det är kul med mikrofoner, ljud och bild och bla bla. Så jag bara, jag ska köpa en ny kamera och jag ska köpa en ny mic. Jag vill förbättra min kanal, jag vill ha bättre liksom kvalitet, ljud, all den där shit. Så jag bara, varför inte bara kosta på mig en någorlunda schysst mic när jag ändå ska köpa en liksom. Jag vill bara säga det att förvänta dig inte att alla YouTubers ska ha toppkvalitet, toppbild, toppljud. Skitsamma, vi släpper det. Det jag tänkte att ta upp i den här videon också är att jag ska ha en Snapchat Q&A. Och ja, då behöver jag lite frågor av er då, helt enkelt. Så ni får gärna adda mig på Snapchat. Jag heter Samuel Stro. S-T-R-O. Det är liksom halva mitt efternamn. Det heter jag på Snapchat. Och jag har redan typ så här 300 vänner plus på Snapchat. Och det är många som snappar mig så varje dag och ställer frågor. Alltså tyvärr, alltså, jag öppnar oftast era snaps utan att svara. Ibland svarar jag, ibland bara. Men
Det blir så mycket man ska, alltså jag har inte tid att liksom svara alla hela tiden. Så förvänta er inte att jag kommer svara på era snaps, för jag gör typ inte på någon nästan. Men skitsamma. Adam är på Snapchat. Jag skrev mitt namn där precis. Och jag heter Samuel Strosen in-game. Eller vad fan, nej, in-game. In the app liksom heter jag Samuel Stroninger. Mitt efternamn liksom, för efternamn. Och sen så kommer jag lägga ut på story någon gång. Typ om någon dag, om en vecka kanske. Några dagar hoppas jag. Jag kommer lägga upp på Sword of My Life att, alltså story då. Att såhär bara, hej allesammans, nu tänkte jag göra en Snapchat Q&A. Så ställ lite frågor. Skicka in frågor. Video, nu höll jag på att säga bild. Jag vill inte ha bilder, det är så jävla tråkigt. När folk bara tar en bild så här. Då. Nu ska jag fan visa er. Nu ska jag visa er. Sådana där bilder, när folk bara suddar ut ens face och bara stryker över. Alltså man bara, va? Shit alltså. Jag kommer inte riktigt skratta åt du ser ut. Liksom. Jag är ute efter frågan. Så skicka en video på dig själv. Och, eller ja, du behöver inte filma dig själv, men alltså, det är lite roligt. Och jag kommer inte med på YouTube som heter ta med era videos så ni inte blir så här: wow, jag vill inte vara där liksom. Alltså ställ gärna en fråga typ så här bara, filma så här så man ser det bara. Tja Sampe, bara, vad heter du på YouTube? Typ så här, man bara, ja, så ni vet ju nu vad jag heter, men skitsamma. Typ en sån här fråga. Så man ser, det är mycket roligare, jag lovar. Det är mycket roligare för tittarna, det är roligare för mig, det är roligare för alla. Och jag kommer bara svara på videos. Det kommer säkert komma en massa bildfrågor. Och då kommer jag säkert bara, men jag tar dem ändå. Men vad fan, jag kommer säkert göra det ändå. Men jag ska försöka och bara ta filmfrågor. Så alla är på Snapchat. Och ha bra frågor, det kan vara vad som helst. Vad som helst, alltså random.org liksom. Random fråga menar jag alltså. Så håll er uppdaterade på min story of my life på Snapchat. Så ni inte missar min Q&A ifall ni var med den. Alltså den här tröjan, för jag som undrar, jag vann den på fitnessgalan. Och man skulle köra så här Vasaloppsgrej, ni vet rodd. När man kör så här rodd. Sånt fast man drar ner så här. Två grejer. typ Vasaloppet kallar den för. Den körde jag. Man ska få typ så 250 meter på en minut. Och yes, jag klarade det klart. Nej, men jag klarade det och jag fick väl en tröja. Vilken jag ville, det fanns typ två bara. Men ja, typ, så jag valde en röd, sån här en fin tröja. Ja, men jag vet inte vad det står, jag har inte läst vad det står på den. Och jag kan inte se här vad det står på den. 100% P... Nej, jag orkar inte läsa. Vad händer med livet då? Snart sommarlov. Bra tider, bra grejer. Jag ska nog signa ut nu. Alltså jag ska signa ut. Fan, vilken youtuber som sa sådär. Jag signar ut. Var är Geger Frolle? Var är du Frolle? Var är du Frolle? Jag signar ut så syns vi i nästa video. Ha det bra. Hej då. Och just det, glöm inte att följa mig på Instagram också. Det är väldigt roligt. Jättekul där. Jätteroligt. Hej då.